Bra Rassel, duktig kille. Loss. Aj. Ja, är ni med? Jag undrar varför snön är kvar just här. Ja. Det har med skugga att göra. Hittar du den? Ja, nästan. Ut med banvallen är det väldigt mycket snö kvar. Hämta pinnen! Få upp pinnen! Här pinnen! Ja, den är där. Här, bra Meda! Duktig tjejen! Jag tar han en annan istället. Det innebär att han inte... Bra med den! Duktig tjej! Bra